Ja, vi går här idag för att vi rapporterar direkt från skogen om fornfulet. Det äldsta av alla fulen. Så Henrik Jonsson, vad säger du om det här fulet? Vad skulle du säga betecknar honom? Ja, det var första gången i sagan. Jag satt på min altan. Ja, det första man känner är ju en enorm sorg. Alltså. Man känner hans närvaro så. Nu kom tillbaka fulet! Kom tillbaka fulet! Jag har ju hört att det liksom har varit rykten i byn och i landet överhuvudtaget, så vad är de här ryktena? Han tar barna våra. Han suktar efter blod! Ta bladet ur munnen!